så det kan kunna färg. Nu kanske ni undrar vad det är vi gör. Jo, det är så att vi har hittat någonting som i alla fall... De säger i alla fall att de har svenska traditionella pizzor. Vi båda älskar ju svenska pizzor, speciellt kebabpizzan. De heter Viking Pizza Kebab. Traditional Swedish Pizza. Så vi ska se ifall de har traditionella svenska pizzor. Vi kommer vara domarna och avgöra det, för vi har höga krav kan jag säga. Men vi ska gå in och prova, så häng med och ta en titt. Nej, de kör inte Vesuvio-skinkan. Tycker du att det ser ut som svensk pizza? Nej, alltså vissa i Sverige gör så här, men i Sverige är det såna strimlade skinkorna. Ja, vissa kör så här, men jag måste ändå säga första intrycket. Ja, capricciosa. Se ändå ut och vara svenska pizza på bilden. Jag är så peppad, det finns inte det här alltså. Jag har använt mitt face som bild uppenbarligen, så... Ja, DoorDash. Ja. Det ser ju typ ut som en svensk pizza här inne liksom. Ja, jag bara vill ha en sån mexikan pizza. Hej, how's it going? Hey. Are you from Houston? Ah, du är svensk? Tyvärr. Ja, ah, okej, okay, jag vet. Fan vad pepp jag är alltså. Ägaren var svensk. Ja. Vilket betyder att det här bådar väldigt gott. Tre kebabpizzor blev det, jag visade fyra men det blev tre. Det blev tre kebabpizzor i alla fall med extra sås. Så det börjar vattnas i munnen. Så. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska göra. Alltså jag vet inte, jag kan inte ens prata längre Per. Alltså så peppar jag. Jag är som sagt, alltså man bor här, varje gång man kommer tillbaka till Sverige, då blir det en pizza, absolut en kebab. Och så kommer man till Stockholm, så kommer den här tråkiga jävla röda såsen. Här är det ingen jävla röd sås, så jag tror inte han är från Stockholm den här killen. Jag är riktigt pepp alltså. Ja, det är en bra kille, tack så mycket. Hej. Här vänster, jag ska på. Jag tror att han har levererat nu. Svenskar, när man kommer fram som svenskar, då levereras det. Jag vill ju inte vara sån. Ja, tänker du vad jag tänker? Eller? Han har inte riktigt embraced svensk pizza. Nej, han har ju inte det. Det här är ju alltså bara fläskkarrébitar. Det var ju exakt, var det inte det som Rille pratade om? Att det var typ... Vi provar. Jag ska inte säga för mycket. Det ser även ut som lite bearnaise-aktig. Ja, alltså grejen är så här, man ska inte klaga förrän man har stoppat första biten i munnen va. Så det vi ska göra, det är att ta en sån här fin. Det är bra. Det påminner om en svensk pizza. Det gör det definitivt. Egen take på en sås. De är ju tunna, de är fina. Och jag kan ändå se, det är med lite svenskt där ju. Jo men det är det. Jag tror inte typ en Vesuvio med kebabsås hade varit riktigt bra. Mm. Men som du säger, alltså du vet, det är inte kebab för mig. Du vet, man vill, jag vill ju skapa bort köttet. Nej. Jo. Bra. Vi satt och pratade mycket om den här resan, hur kul det skulle vara. För vi var här i november, jag, Get Right och Exist, och träffade Fifflaren. Och vi hade grymt kul i 2 veckor. Åkte runt och åt på massa olika restauranger. Och han åkte runt och visade oss flera olika ställen av Los Angeles. Och vi sa att men nu har vi allihop här. Nu kommer vi göra samma sak. Och vi kommer hit med höga förhoppningar. Och sen så stängs allt ner när vi kommer hit. Och det är bara liksom... Alltså det är så jäkla tråkigt. Det är liksom mer stängt här än vad det är hemma i Sverige. Hemma i Sverige och sånt så kan man gå ut och äta på restauranger, sätta sig ner och äta. Här är ju allt stängt, det är bara takeaway eller att man får beställa hem på delivery. Vi kan inte göra någonting. Vi liksom, de vill att folk ska stanna hemma. Det är klart att de vill det i hela världen, men här är det liksom ännu mer så att stay at home. Då saker och ting har förändrats i världen så kommer det här vara väldigt mycket online och det här är off the record episode 5. Jag hoppas ni gillar fortfarande episoderna och jag är gärna sugna på att se hur saker och ting är just nu för oss spelare. Häng med på våra lilla äventyr som vi fortfarande håller på och försöker göra oss större, bättre och snyggare än någonsin. Ja, efter Flashpoint 1 så, eller 1 som man säger, så har vi spelat mycket online. Vi har spelat mycket med Håkon igen. Vi har spelat en del qualifiers, turneringar, Road to Rio. Man har
mer eller mindre inte haft ett liv kan man säga. Men samtidigt som man börjar väl öppna upp det lite mer nu när saker att det börjar lugna ner sig. Det är fortfarande inte över såklart. Men man börjar ta det lite bättre och lite mer försiktigare och liksom leva ett någorlunda normalt liv. Man kan ju göra det. Men annars är det så har vi spelat väldigt mycket, mycket online. Alla har tränat hit och dit och göra det bästa situationen helt enkelt som är väldigt speciellt. Och det är det ungefär vi har gjort sedan Flash mot 1 och nu är det den, ja, juni precis har gått igång. Ja, eller stopp sen tata. Vad som var det? Vad jag, ja, jag går till. Ja, då är jag med. Fint. Nice. Visst, det är den där Flash igen. Hopp, aima nu Pop. Bombet är Pop. En till dig igen. Läcker båda, båda läcker. Ja, nice. Nice. Ja, de körde den här... De smakar bara 5-6-an alltså. Jag tycker det är jättekul att Dignitas har ett damlag i CS. Alltså jag tycker det är bra organisationer som är med och supportar damscenen. För de är ju väldigt... Alltså, det är inte så många proffslag som finns. Och just att Dignitas kan ha ett av de bästa i världen, jag tycker bara det är jättekul. Och jag tycker att damscenen borde få mer turneringar och liksom... Jag tror det också visar för mer tjejer som är unga idag att det finns också som de kan göra. Det här ska inte bara vara en killgrej, utan det här är någonting som är liksom, spelar ingen roll om du är kille eller tjej. Tjejerna kan säkert bli lika duktiga som killarna här är, eller som killarna är idag. Det har ingenting med fysik eller så att göra i CS och därför tycker jag det här är som gyllene tillfälle för e-sport. Och gaming generellt, liksom att kunna bli att killar och tjejer mixade lag, varför inte? Jag hoppas och tror att vi kommer att se det i framtiden. Tjejerna förtjänar ju mycket mer plats än vad de har idag i CS-scenen. Men jag tror ett stort problem är att de inte får chansen att spela i herrlag. Man måste ju börja någonstans och jag tror man måste börja mixa lagen lite mer och testa. Så att det inte bara är 5 tjejer eller 5 killar utan att alla kan lära sig utav varandra. Jag tror det kan vara en bra start. Jag tror det är ganska positivt att vara tillsammans med en tjej som också spelar professionellt på hög nivå. För att hon vet vad som krävs för att vara bäst och för att bli bäst. Liksom. Så att jag kan träna mycket utan att hon ska bli sur och åka på mycket tävlingar. Och man spenderar mycket tid. Så man inte är tillsammans då. Och det kan vara tungt ibland men hon har full förståelse för det tror jag. Så att det är positivt. CV! Slow upp! Slow på CV! Han har MP, eller Mac 10. AK. NEJ! Du bara bra på! Ligger av. Ah, vad nice. Han dammar dem, de är till. Dammar dem. Titta på dem. Nej, gubben gör inte. Nej, kom igen. De har inte mycket pengar nu. Min fru Sandra, hon spelar ju inte en hel del spel. Hon spelar spel, men hon spelar ju inte datorspel. Men hon spelar ju mycket på PlayStation, ja, PlayStation 4. Och då är det mycket, spelar mycket Assassin's Creed och du vet, så här Batman Arkham Asylum och vad finns det, Red Dead Redemption. Hon spelar liksom mycket såna här single player spel som oftast har öppna världar där man bara kan liksom gotta ner sig. Det enda spelet vi inte spelar tillsammans det är CS, bara för att det går inte. Så att vi kör mycket andra spel, Dota mest. Ja, det är väl det vi har köpt mest tillsammans, tror jag. Jag föredrar ju helt klart konsolspel. Och den här verklighetsflykten som de här spelen ger mig är ju... Ja, det är ju tillfredsställande att bara kunna koppla bort och liksom sätta mig in i ett spel och följa en story och faktiskt vara intresserad av vad som händer. Och man kan ju längta efter det. Vad är det som händer med min karaktär? Vart ska vi ta vägen nästa gång? Jag har ju aldrig spelat på samma nivå som Patrik har gjort. Eller ens samma spel överhuvudtaget. Men jag kan ju förstå, jag kan ju relatera till hans sätt att tänka på sitt spel. När jag själv känner den tillfredsställelsen att spela mina spel.
Vi har spelat en vända tillsammans på datorn och spelade League of Legends. Men jag hade ju lite bakgrund i Dota, så jag förstod mig ändå på lite hur, ja, men du vet, att läst hitta, du vet, få guld och hur man genererar pengar helt enkelt, hur man gör. Så vi i alla fall gick vi botlane. hon spelade Teemo. Jag kommer inte ihåg vem jag spelade, men jag förklarade lite snabbt bara grundreglerna, hur man gör liksom. Jag sa åt henne, slå på de här gubbarna, skjut ner dem. Du ska skjuta på de här små minionsen, skjut på dem. Och så ska de dö helt enkelt. Så hon sköt ju och sköt ju och sköt ju. Och smack, kastade in ett skott. Klirr i kassan, svarade till mig. Smack, smack, hon stod och sköt. Klirr i kassan till mig. Jag förklarade liksom aldrig att man var tvungen att slå det sista slaget för att få guld. För sedan när man åkte tillbaka till basen så bara, jag klirrade ju på med massor av saker. Jag köpte ju saker höger och vänster. Sandra fick ju inte så mycket. Sedan förstod hon ju vad som pågick. Och det var sista gången vi spelade tillsammans i League of Legends. Och ja, jag är nog inte den mest pedagogiska när jag kommer till att lära ut dataspel. Jag tror min tävlingsinstinkt bara tog över till 1000 när jag skulle vara bäst. Det var en mysig stund de där 40 minuterna vi hade i League of Legends, men samtidigt så var det inte menat att vi skulle spela tillsammans.